Ja, vi är småna. Jag ska skriva att du ska komma. Kom nu Gunnar. Skynda dig. Att du har varit så väl snäll. Jag går ner och väntar på er där nere. Gå in med dig nu. Så. Nej, jag kan få plats jag med. Så. Ja, visst. Så. Nu ska vi se. Ja, men du är redan tryckt. Får du backa, annars kör jag inte den här. Det tar väl 10 år att lära sig allt det här. Då har de ändrat med det lagen. Vi lämnade hästen för, vad är det, 30 år sedan. Ja, samtidigt som min mamma och pappa då. Ja. Nu får du skuffa på dörren, gummar. Alltså, okay. Mina föräldrar drog till Arboga då. Ja, vi drog till Tromsör. Thank you.
berätta vad vi har gjort. Gishin Markan från systerstationen Star. Du har ju kört ett körskoletest med mig. Jag var kaxig och sa, ge mig det där jävla testet för nu ska jag göra teori på onsdag. Jag sa, jag sätter 30 av 30. Och du sa, ja, du får sätta 29 av 30 eller fler. Alltså full pott, så bjuder du på lunch. Ja, brakmiddag. Brakmiddag. Nej, men till den dryck. Ja, men grejen är så här också, när vi snackade om det där ute så sa jag så här att ja, du skulle inte fixa det här. För du har haft körkort så länge du har kommit på mig. Och alla säger det, nej, jag skulle aldrig klara det på dem. Men du har inte kommit så mycket, så tvärtom. Ja, ja, ja. I alla fall, du fick 30 frågor och gjorde testet och det gick väl sådär. Vad fick jag? Det är 66% rätt eller om du vill. Så det är 20 av 30. Inte godkänd. Nej, verkligen inte. En grej som du har lärt dig nu. Om du kör på en älg. Vad gör du? Markerade, hörs på älgen och kontakta polisen.